Hallå killa! Wow. Hej Erik! Är det bra? Är det ett nytt samarbete vi ser här nu? Absolut, ja. Du såg ju. Vilken fantastisk låt! Tack! Ja, den är jävligt rolig att köra faktiskt. Mm. Och det är underbart att få köra med Peter. Det är en grym stämning här ikväll alltså. Verkligen? Bra. Och programledare Peter, hur var det? Ja, det var kul. Det kändes bra. Det kändes bra och tryggt. Så har jag Ola med mig, vet du. Det är... Och ni är jämnlånga och allting. Verkar så synkat allting. Ja, ja, ja. Vi ser ju, vi är ju lite, ja, skulle nästan kunna vara bröder alltså. Mm. Peter är lite snygg. Peter är en lite snyggare bror. Hörrni, killa. Mycket poplåtar i finalen. Vad är er lilla alla nys av finalen så här långt? Oj, det är en stark final, är det inte det? Det är liksom superstarka låtar. Jättebra. Skitkul. Jag låtar upp mycket upp tempo låtar. Gina i Silvietå. Jag fick inte reda på att jag skulle vara med, så jag satt in och tog kaffe och såg så här när du sa, vart är Gina? Så då sprang jag hit. Bra Gina, och du fick sjunga med dessa gentlemän. Jag vet, alltså vilken lycka va? Vilka proffs, jag älskar de här killarna, de har varit grymma. Och med en ära, de sjunger ju väldigt bra Gina. Tack och dessutom samtidigt som hon sitter på en gunga flera meter uppe i luften. Ja, det är inte jag. Gina, jag skulle vilja veta så här, vad tror du... Den modigaste personen jag någonsin har träffat. Men finis! Vad tror du, Gina, om finalen så här långt? De bidragen som tävlar? Det kommer bli så himla spännande. Jag längtar. Jag tyckte det var pirrigt innan, men nu, alltså, den kommer bli galen. Det blir galen fest i Friends Arena. Vi ser fram emot det. Hej då! Hej då! Ha det bra!